som da i en R5-bil, en Ford Fiesta, og har med seg Erik Spilling. De ligger 1,30 bak Grøndal. Så har vi den som leder da gruppe N, eller klasse 3 om vi vil. Det da over hoppet her da, skal vi se hva... Ja, det var... Ja, 0,4 bak Grøndal. Og over hoppet her, ja, bremser sent, men godt. Men dette går jo unna det. Ja da. Raskest inn mot åtte så langt. Da har du skikkelig moro når han kjører rally. Evig unge Trond Sveinsvold. Det skal bli spennende å følge han. Det jo da en bil som ligger på veien vi har kjørt tidligere. Ambisjøs Råkon Sverre. Han blir jo veldig bra her da. Jeg synes han har veldig mye flyt. Ja, han hadde vært for frist over hoppet her. Blomberg som da ligger for fatas etter SSK. Men kjemper da med Trond Sveinsvold, så det skal bli spennende duell. Greier seg fint over gruppen. Som sagt, hva det krävs ju att köra på ett helt annat sätt än en typ bakhjulsdriven eller framhjulsdriven. Och så åka på attack hela tiden för att få bilen att gå dit man vill. Jag kommer här nu, Gerelgen. Ja, jo, mye rutin den här karen här då. Som ska åka rally igen nästa år. Ja, kommer väldigt långt ut i Hornåla. Här nere, så var det gruppen då. Sin bil här, men nu åker han tävlingstempo i den i alla fall. Ja, han laddar. Han laddar pris. Och leder också R2, eller klasse 5, R2. Etter to kjørte etapper og seks totalt. Er jo da til dag. Ja, det er ikke en alt for vanlig. Det er jo Impresa. Klasse 3, gruppe 1. Den 14. plass han har jo med seg en veldig rutinert kartløster da i veien og også kjørt veldig mye internasjonalt og kommer og river i og trykker ned plattan i mattan. Öka på ruggig attack för att det ska hålla i. Får inte tveka någonting för att då kanar det bara omkring. Ja, vi understyrer lite genom hornorna här. De är otroligt finskikt de flesta så att det... Och långt, ganska långt ut här. Bara det. Da er det Geir Moen og August Hol. De ligger på en fjerde plass i resultatet av de resultatene vi har. 1,46,1 bak ledende høgsetter. Og Tore Johannesen kommer da her og har fin flyt. Og så er nå over hoppet. De kjører pent og rolig og tar ikke noe sanser her, Magnus. Nei, det er ikke alt som det var forra året. For forra året, da satser de ordentlig over hopp eller så. Her er jo gjenført med i Norge. Det er mye mer Volvo 240.
Ska vi se oss en ny grej så hoppa och sen hårnorna, den går helt greit da. Han er 34,7 bak Mats Nygård. Det er Martin. Jo, Mats Ivan Nygård, ja. Kom. Det er vel ingen annen som tycker det er roligt. Eller? Ja, men lite försiktigt ja, över här faktiskt. Det, om det är någonting som har hänt, jag tyckte redan borta där att det är någonting som inte är. Är det kopplingen eller växellådan som Bjerknes då? Ja då, det är det. Känner igen bilen. Och det är två blad Bjerknes med här och bägge satsar väldigt friskt. Det är väl huska att den här karen här har totalbraka och varit i tuell. Det var lite som kalabalik i 2018-säsongen. Skoglund, ja. Han ligger på en fjerdeplass. 28,3 sekunder bak lederen Mats Ivan Rudolf Nygård. Kommer in mot toppet här. Bromsar ner lite grann. Ja, men lite grann. Det var friskt kört och vått. Ja, absolut. Sånt säkert en hel del på den här sträckan. Det är riktigt som det är Micke Lind som kommer här nu, ja. Anders Karlsson. Ja, laddade ju bra här då. Ja, bra fart in och men för det här går det också. Jag har lagpunkter då. Bäcker. Ja, vad leder om? Harald Henriksen också och Torbjörn Bäckeland. Det är så snyggt. Ja, då tar det lugnt och sansat över här. Som heter SS2. Ja, det var väl den minste bremsingen jeg har sett ja, i dag. Det var bra. Det fikk vi. Da får vi ladding over gruppa, har vi. Absolutt. Ja, altså det er det. Två minutter, kanskje man kan kjøre inn två minutter, jeg vet ikke. Det är lika mycket kvar att köra när de kommer i mål inte dagen. Ja, det kommer att ske mer utöver dagen och eftermiddagen. Det är helt kommer att göra. Ta vägen och tappa en massa tid för man tappar inte så mycket. Nej, det har väl varit att hjälpa till på ja, precis. Och säkert om man ser på tempot att det är ju inget, för det är inte, går ju inte så sakta så att det han ska tappa 10 minuter på de här sträckorna så att det är god låt i den bilen där va så det kommer faktiskt mer och fler i Sverige i alla fall mer och fler BMW bilar också. Ja, det låter ju kan vi se in mot toppet här. Ja. Helt grejt. Lassen. Men dette er en kar for fremtiden. Ja, ja, du ser han har vært borte nå på høyre siden. Ja. Og der var den borte. Og det, ja, men. Det er ikke lett å kjøre Volvo med, og det er kanskje litt stil sperre også. Det er så lett. Er det det? Ja, ja. Det är lägga i backen ibland. Ja, här kommer det lös i alla fall. Det var bra. Ja, förra året då hade vi en bil som la sig på tak här. Det stämmer. Ruben Bjerknes. 49. Jay Magne Målsen.
Nummer 47. Stocke på lista 32. Men då får vi titta på. Ja, kan vi ju stå fri en tanke. Men lite annerledes så är det ju någon svänger han där känner gott. Nissan Almera er for øvrig en veldig fin bil å begynne å kjøre rolle med. Han er lettkjørt. Og Christer Holm. Ja, kommer her altså. Og her er det biler som ikke er så mye sterke og noe fint å få. Da. Rekker på ett hjul liksom, som vi sier. Og har ikke den samme effekten her som nasjonalbilene. Men får du frågan om de har lagt den på något annat ställe då eftersom han är avförare då så. Men det borde han inte. Nej, det är vår original så är det vår original. Så det förstår vi inte helt här oss. Han står uppfört i startlista med klasse 7. Start nummer 54. Ja, jag tror det är Mazda som kommer också in här nu. Här har i hvert fall Jansson. Han bremsa ikke så. Mycket tid totalt sett så att tappa lite här inne också när understyrde väldigt föran bort det mot utifrån. Ja, han tar också en del på SF2-hampan. Ja, det är inte fem. Ja, det var en frisk. Bra satsning. Ja, den var frisk. Ja, det är de här lite yngre vilda genomförarna som kommer som kanske inte har varit här förut. Och han ligger sist på femte plats av de vi har här nu, 7-10,3 bak Kenneth Tryssnes genomstånd. En grösse stopp, men Tryssnes har ju som känt brutta. Det var ingen bromsa där inte. Jag har mina ord i behåll. Ska vi se vad gruppen då? Med Vettle Braskerud. Ja, det lär ju inte bromsa stå heller. Ja, lite grann. Ja, slapp om lite. Ja. Ja, lite försiktigare över hoppet där. Jag tog det lite grann bättre. Rätt sekund på den. Ja. Ska vi se vad gruppen då? Men bilen är ju hel. Det är hel. Ja. Som sagt, det är ett långt rally. Det är ju bara hälften åkt hittills, så att det... Tack till den här sporten här. Ja. Överlag så är det ju väldigt trevligt i rallysporten. Man hjälper varann så gott det går. Nu ska vi se vem som kommer här då. 61. Det är André Branna och Tom Erik Ramfjord i kartläsarstolen ligger på en nionde plats i Volvo original med 244,5 bak Braskerud. Ska vi se om det har hänt någonting på brutna listan nu när du uppdaterar det där lite grann. Ja, vi kan se. Vi är ju han Kim Master som jag pratade lite om. Ja, han ledde ju... Ska vi se. Med en hel del där. Jag gjorde det här. Det är det där. Jag ska ta oss upp till bergen. Ja, bromsa in lite grann för gruppet. Jag har kört mycket i Sverige. Ja. För kärsten hennes eller samboren eller vad jag ska säga, de bor samman. Ja, han är svensk. Oh, ja. Och har kört med många forskjellige också. Hon är duktig. Väldigt bra på läsa. Ja,
det är inte annat än att man blir... lite grann för hoppa. Då blir det inte något hopp. Nej. Ja, lite skillnad mot det. Här då, vi har med oss nummer 58. Ja, Stian Dahl, Anna Svensson. Det är idag väl på Volvo original igen då. Ja, men. Då får vi ta en bra titt där. Och Stian Dahl, klasse 17. Kommer väl här då, överhoppa eller där? Ja. Och tar det långt där. Ja, det är debutanttävling. Man ska inte ha bråttom. Helt enig. Här handlar det om att komma i mål. 13:e plats. Nej, 13:e, det är 13:e plats i den klassen. Ja. Och är 46,8 bak Lars-Erik Skogen. Ja, lugnt och försiktigt över hoppet. Inget större satsning där. På resultatlista i debutant. Da han satt fra. Ja. I debutantklassen 13.31,7 bak Lars-Erik. Ja, det har vært noe snømaking. Ja, men det var den åtta debutantene som har satsa hårdast mot hoppet i alla fall. Ja, men det lukter litt nasjonalbilen den her. Ja. Det där ja. Det är nog gitt. Ja, här är okej. Det gör han. Då är det 62 ja. Det var Axel André Frimdal Haug. Ja, då har vi han satsar ju i alla fall, det måste jag säga. Det ska ha. Det var kanske därför han har brukt lite idag. Tror du det? Nej, det kan inte ha med det att göra.